Då är det söndag. Nej, det är inte alls söndag idag. Det är lördag idag. Och idag ska jag köra från Jockes stuga, tänkte jag. Alltså, jag har fastnat. Jag har fastnat i vagnen. Alltså, jag har fryst fast. Köra med Jocke och Gela. Och jag har lite problem att ta mig upp dit med husbilen och släpvagn. Uppåt ska vi. Det var ju kallaste dagen nu på morgonen. Ja, det blir kall nu på vägen upp när han där, så då funkar det inte. Ja, slog i en stock. Oj. Ja. Sjukt nice. Men det är för sketch att vara själv. Jag ska köra upp till Gela och Jocke igen. Men det är ganska brant här. Det är mycket snö. Så det blir en utmaning i sig. Nej. Mycket snö här då. Jag kan inte köra upp så där och så får du komma. Slog i bra där. Du var Edvard och körde. Nej. Var det inte här ni var körde? Nej. Är det någon slags öppning där eller? Ja,
Ja. Fint. Man ser ju det att det inte drevas som det brukar. Såna här nordostsluttningar brukar ju vara helt igendrevade. Det är mycket sten framme ser man där. Nu är vi på en solsida liksom. Och det är hur mycket snö som helst. Kommer Jocke. Men vill han inte resa då? Det hade bra fart. Jag tror, jag hoppas att det inte har borrat in någon i någon helvete. Annars kan man ju bara slita ner bakdelen, sen volta han ut för. Ja. Ta bort lite snö. Låter som att Jocke sitter fast där nere. Så vi hittar en liten driva här. Så vi ser hur hård den är och hur mycket snö det är. Jag har kollat ovansidan här. Där uppe där jag kört är det väl typ en halv meter snö. Så blir det mer och mer. Den är så lömsk ut. Och den är säkert det. Ja. Jag sa ju det. Säger vi om byn idag eller? Ja, det kan inte bli bättre. Ganska nice. Bullens ja. På gång. Det händer inte! Om man hittar en driva man fastnar i den. Det händer ju inte. Det hände nu i alla fall. Va? Det hände nu. Jävlar vad det slog fast.
Det är sjukt. Hur gick det? Mycket snö där. Ja, verkligen. Det är jävla coolt. Det var sägen slå fast. Det går aldrig att landa den där. Har du sett när du fick nog med höjd? Det fan nej, det. Alltså, det är ändå... Jag känner uppgången, alltså, det är så lite fart. Så... jag tänkte bara, nu kommer du landa upp jävla under skoter. Jag landade under skoter. Jo. Inte enligt skolboken. Det var alla fel. Drivan kändes fel. Det var mycket snö. Vad hoppar jag? 1,5 meter högt kanske? Ja, typ. Det är bara fortsätta gasa, annars tappar du moment. Ja. Det gör det så jävla ont. Det känns inte. Beviset på att man haft kul. Stänkan står rakt upp. Ungefär i 45 grader. När man lägger på skrå och så liksom går vidare skoter så man måste bryta. Ja. Man trycker med fötterna, det pallar inte mina fötter. Jag kan inte hålla emot och fara den bara. Är det gott med korv?